I adar, vi har 12 x att dela med 15 x upphöjt till 2 är lika med 0. Här det är inte så noga med den här gemensam faktor egentligen. Särskilt med talet. Men vi gör det. Jag skulle lösa det också utan att vara noga. Okej, men vi ska vara noga nu. Så här är det 4 multiplicerat med 3 multiplicerat med x. Och den här är ju, 5 multiplicerat med 3 multiplicerat med x multiplicerat med x. Så ser ni att vi har 3x gemensamt. Så har vi 3x, vi bryter ut den. Så har vi 4 och därmed 5x är lika med 0. Så det första är ju 3x är lika med 0. Och då vet vi redan att x av 1 är lika med 0. Automatiskt är det egentligen. Okej, okay. Den andra 4 plus 5x är lika med 0. Så tar vi båda led med 4. Så har vi 5x är lika med negativ 4. Dividerar med 5 med 5. Så har vi x är lika med negativ 4 femtedelar eller negativ 0,8. Okej. Okay. Och som jag har lovat så jag skulle inte vara så noga. Så har vi 12x. Addera med 15x upphöjt till 2 är lika med 0. Men jag skulle göra så här att jag har bara x. Jag ska bara bryta ut x där. Så x. Så har jag 12 addera med 15x är lika med 0. Okej, okay. Så har jag x är lika med 0. Eller 12 addera med 15x är lika med 0. Så vårt x av 1 är 0. Och då fick vi redan den andra. Om vi subtraherar båda led med 12. Så har jag 15x är lika med negativ 12. Dividerar vi båda led med 15. Med 15. Så har vi x är lika med. Om vi förenklar det med 3. Med 3. Så får vi negativ 4 femtedelar. Som vi har fått det här innan. Så det är inte så noga egentligen. Men. Ja, som sagt. Vi ska göra så att vi ska vara noga så att vi lär oss också det andra avsnittet. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 6x. Många elever gör det så här. De tar roten ur av båda. Eller de behöver... Förlåt. Det var väldigt fel av mig. De dividerar med x med båda. Menade jag. X är lika med 6 säger de då. Det här är fel. Okej? Okay? Gör inte så. Vad ska man göra? X upphöjt till 2 är lika med 6x. Så subtraherar ni istället båda led med 6x. Så x upphöjt till 2 minus 6x är lika med 0. Så ser ni nu att ni har gemensam faktor som är x. Så bryter ni ut den. Så har vi x subtraherar med 6 är lika med 0. Så får vi x av 1 är lika med 0. Och x sub 2, vi löser den. Plus 6 där, plus 6. Så x sub 2 är lika med 6. Okej? Okay? Så om ni har gjort bara den som jag har gjort innan, då har ni inte fått det här x sub 1 är lika med 0. Ni har fått bara x sub 2 är lika med 6. Kom ihåg att de flesta undergradsfunktioner eller ekvationer har två rötter, de flesta. Okej? Okay?